god morgon kära vänner. Och det är äntligen måndag. Så det här är härligt. Oh, ja, jag är så lagom bubblig idag. Men man kan ju fake it till you make it baby. Ja, då, oj, då tutar jag lite. Jag står still så att ingen fara med det. Om ni undrar varför jag kör handsfree. Idag var jag faktiskt jäkligt trött när klockan ringde. Jag var extra trött idag. Kom upp och tänkte, ja, men jag vaknar och börjar dricka kaffe. Du, jag var så trött så att jag tänkte, jag går och lägger mig igen. Men sen hände det något och man, ja, jag satte mig på cykeln och jag trampade. Och jag fick gjort 45 minuter med cardio på morgon. Och det känns underbart efteråt. Jag har på mig min viktväst. Jag har ju berättat det att jag ska testa och se hur kroppen reagerar på att bli tyngre. Om kroppen har den där anatomiska inställda, ja, idealvikten, vågen, vad det nu heter för någonting som den vill vara. Ha, lägger ut ett pass ikväll, ett härligt fyspass. Enkelt, simpelt. Det här tror jag alla killar kommer att gilla också. Och tjejer som inte vill krusidulla det för mycket. Det är så enkelt. Alla kan klara det. Och det finns nivåer för alla. Men 17. Åh, jag har träningsvärk i bröstet. Jag har träningsvärk i magen. Jag har träningsvärk i rumpa. Och baksida lår framför allt. Så att, det är ju något att se fram till. Annars har jag tänkt framöver att också spela in några mera pass som jag kör, som är inspirerade av min kampsport, Muay Thai, thai-boxning. I thai-boxning så får man ju använda händerna, fötterna, man får sparka. Men vi får även använda knäna och armbågarna. Det gör att vi använder verkligen hela kroppen. Något som gör thaiboxning till något av det mest effektiva för formen. Och det är jättemycket, jag har sett det nere i Thailand när jag har varit där. Jättemycket folk som börjar som upptäcker thaiboxning som träningsform. För det är ju lite så här att jag tror, correct me if I'm wrong, att när man tränar en kampsport, antingen en vanlig boxning eller vad det nu måtte vara, utgår folk ifrån att man också går fighter. Inte alls så. Det är lika lite som att alla som åker skidor åker Vasaloppet. Inte alls så. En del är bara ute och tränar för att skidåkning är också en fantastisk träningsform. Så det kommer att komma några pass med thaiboxningsträning som du också kan göra om du vill testa. Utan att du behöver puckla på en enda liten människa. Så, då tar jag denna pigga lilla jag och kör igång dagen vidare. Ha en jättebra måndag och hoppas du tittar inom min YouTube-kanal. Och kanske kör ett litet pass idag. Det hade väl varit kul. Mwah!